Och nu sparar jag den här, tar i File Savers. Och den får hitta fäste. Och så gör jag en assembly. Create. Sen placerar jag det här fästet. Ja, råkar stå lite fel. Okej. Yes. Sådär. Och det här är bara att jag vill veta vad det är för iProp. Det måste man gå in i assembly för att göra. Så att om vi högerklickar på fästet här och så går ner här på iProperties. Så står jag physical längst till höger. Då står det density, det är bara defaulten. Så att det är ju NL står för not available eller unknown intensity. Så NL står det. Därför att jag inte tilldelat något material. Och material väljer ni här. Och här ser ni att det finns ju vanligaste materialen. Den här så tar så lång tid för inventor att läsa in när det startar upp det. Att läsa in en massa material. Jag sätter den här som plast. Plastic. Kan ta ABS plastic. Det är den sämsta plasten som finns. Och jag klickar upp det sådär. På pilen här. Assign to. Dokument så högerklickar, så tar jag, vad ska vi säga, jag måste välja den först. Och sen Assign to Selection. Och om man klickar nu på det fäste, iProperties, så har ni Physical. Okej, jag får uppdatera den. Då ser ni att här har vi fått en vikt på den. Och jag vet inte varför vi fått error-meddelande här, men den försöker uppskatta vikten till 1 gram. Man kan också få fram hur mycket stryk den klarar av. Men så är ABS, plastic. Och jag får en massa vikt och så vidare. Så att det här massa vill man ha nere så mycket som möjligt. Vi slutar där.